Ja, det var ett tag sedan jag körde dagen före på semesterracet. Jag bor ju här i Vimmerby, så vad fan, varför inte? Fast det viktiga då, eller viktiga, men jag kommer filma kanske alla dagar, men det blir typ inte speciellt mycket på tisdag, fredag och lördag då jag jobbar. Så jag kommer filma finalen i alla fall. Så jag vet inte om jag ska försöka köra en vlogg från varje dag eller om det blir... Vi får se. Det kan nog bli en vlogg från varje dag. Jag ska försöka med det. Varför inte? Vi kollar lite bilar dagen före. Han tog inte lika sent mat. Jag menar kittet där också. Här har vi en bil som många kommer försöka köra in i, tror jag. En nybyggd 745. Det är inte det vanligaste att se. Fan, är det en nybyggd 245? Det ser hyfsat nybyggd ut. Fräscha däck. Det ser ut att vara jävligt fräsch fjädring. Den där tror jag kommer gå jävligt bra. Fy fan, vilket bygge. Fan, är det en gammal Opel Astra? Eller Vectra? Nej, det är en Astra. Främt. Fan, de är höga 245. Det är enkelt att laga motor här. Här har vi en gammal klassisk buss. Fan, är bättre skick än min Ford som är från 2010. Fan. Nu har vi en välbyggd Saab som inte ser ut att ha gått så mycket.
den gick i våras. Här har vi The Silver Bullet. Nu jävlar, Paul Walker Edition. Ni undrar vem som snodde all silverfärg från Biltema, så har ni svaret här. Nu är det fan inte sparat spott. Här har vi en till cool dragbuss. Här har vi en cool bil. Framhjulsdrivet. Är det en Seat? Ja, återstår att se. De här bilarna går bra. Satan vad startsnabba bilar det här är. Jag tror faktiskt inte det finns någon mer startsnabb bil än de här. Kanske ändå. Det var nästintill nybyggd, va? Eller vad tror ni? Den har någon buckla här. En BMW fälgar på, tror jag. Fan, vad schysst. Ja, det här. Det här är som en folkracebil ska se ut. Fy fan, vad schysst. Så vi tog en liten kortfilm utanför området. Nu går vi in i området. Inga partytält, tält, parasol. Kolla här. Det står tydligen i regelboken, tyvärr. Så det är väl... Det är tråkigt för vissa, men jag förstår ändå poängen. Vi går hitåt. Nu har man inte sett banan på typ ett år, tänkte jag säga. Eller något. Jag vet inte. Jag tror fan inte jag varit
Skitsamma. Vi ska se hur det ser ut nu. Om de har gjort något nytt. Vad tror ni? Igår... hit upp. Snabbspolning. 3, 2, 1 nu. Ja, där är vi tillbaka. Semesterracet. Det var en djup suck. Fan, det var jobbigt att gå upp i backen. Jag är så jävla otränad. Ser väl typ likadant ut, antar jag. Ja, förutom det där då. Där har de byggt om. Vi checkar in den närmare. Om jag inte minns helt fel så tror jag de har omasfalterat den här delen. Om jag vill minnas rätt. Jo, men det ska fan vara omasfalterat där. Jag tror det. Fränt. The fuck är det där? Kolla. Oh, fränt. Mm, tornet. För det nya tornet. Fränt. Stabilt och bra. Fan, jag tänkte att det redan skulle vara fullt här. Det var lite tidigt, tror jag. Men några bilar där, vi kollar dem. Ja, om du betalar bra. Det här, hörni. Det här är guld. Det här är bra med semesterracet. Nu. Men 190. Jag ser dig fram. Ja. Helt död. Det gjorde ont, sa han. Vad gör han för kusinen? Snåljobben kan jag ta till den andra. Nej, men det är ju lite... Tappan ut i den jävla donaten uppe i här. Det lär ju bli budrekord på den här bilen. Bubbla. Och så lurar en Saab här också. Här har vi Saab-gänget, fan. Dieselpipe. Det är baksidan för att
Team Becca Bauer. Spännande färg. Kolla, en buss. Fränt. Här borta har vi Volvo-bilar. Här har vi någonting coolt. Smått och gott och blandat. I sommar. 3, 2, 1 nu. Där. Gissa bilmodell. Det är fyra hjul. Han var lite full. Det här är ju 100% en nybyggd sal. Alltså det är ju ett nybygge. Så sjukt fräsch. Jävlar alltså. Är ni rädda på hundar? Nej. Möjligtvis kan de pussa, är det väl det de vill? Är du rädd för hunden, Ville? Vet du vad? De vill bara slicka på det, ska vi hälsa på hunden? Lisa. Ja. Jag har varit på ett lag som är sjukt där ute och trivs inte i världen. Nej. Men det är inte här, Lisa. Gott med gräs. Köp, tjena. Nej, man. Går det, Jabbe?
Här har vi ett jätteteam. Helvete vad bilar man. Satan. En 240. En Opel Astra. En 245. En till 240. En till 245. En till 240. Ja, det får bli allt för den här walkthrough. Det, alla bilar är ju långt ifrån här. Det ska ju vara typ 600 anmälda eller någonting. Så det är många bilar. Jag tror, som sagt, som jag sa i början tidigare videon, jag tror jag ska försöka dra vloggar från varje dag. Och sen kommer det komma höjdpunktsvideor efter det. Jag ska bara göra klart förra årets semesterrace också. Jag hade visst glömt det. Märkte jag häromdagen. Men jag har varit mycket sjuk på grund av hjärnskakningar. Dålig, så jag har inte orkat. Men skitsamma. Vi har slutat med två Volvo. Fan vad ovanligt. Mer Volvos. Hippie. Om ni undrar varför vissa klipp är tysta, så är det för att det spelas musik i bakgrunden. Och YouTube har ju sin extrema upphovsrätt. Vilket är förståeligt. Man måste acceptera det om man ska hålla på med YouTube. Så är det bara. Så vissa klipp är bara liksom tysta. Det här avslutar videon med. Kolla vilken bil. Den var fräsch. 600 Men hinner kaffe på huset på dagens. God dag. Vad heter det? Nu avslutar vi videon på riktigt, hörni. Så fick jag höra att Tim Liljegren ska tydligen köra också. Vad var fränt. Här, de har ju fan storbils-tv. Den är stor. Det där är ett bilsläp. Den är fucking stor. Jävlar.